Vad älskar du mitt jobb? Vad älskar du? All lycka och framgång. Och middag, vad älskar du middag? Mitt jobb? Ja, hur ska jag göra? Allting blir jättebra, hålla på en bra chef. Och allting så där blir jättebra. Ja. Titta på den korridoren. En orkester och en medlemmar. Inte spela, men massor av skad så är och kommer.